Hej, då är det Per här från Skog och Pengar. Idag ska jag ta och lasta upp lite granbarkborreskadat virke och lägga på den här högen som är bakom mig som jag har byggt på under en tid. Och det är ju ganska bra priser på brännved just nu. Så vi kanske kan följa upp och se vad det kan ge för betalning att sälja brännved som det är nu. Så häng med, så ska jag lasta upp ett litet lass och bygga på den här högen. Här har jag ju nu då haft en skördare till hjälp faktiskt som passerade förbi på den här vägen. Så det låg ju väldigt bra anslutning så att de kunde ta det när de passerade här. Så att nu ska jag hugga de här, eller lasta de här som ligger där inne. Och till hjälp har jag den här gamla skogsmaskinen. En RK66 Snorre. Från någon gång på början på 80-talet skulle jag tro. Mycket bra maskin tycker jag. Så, men här har jag ju också en gammal fin stenmö som ni ser här. Som jag är väldigt rädd om. Och jag når ju inte de där med gripen. Så att det blir till att vinscha dem ett par meter till jag når med gripen. Jag ska testa. Så där, då har jag riggat för att vinscha en av de mindre stockarna här. Och jag har ju vinsch till min hjälp då. En sån här radiostyrd sak. Med knapp här som jag kan aktivera den av in och ut. Så vi ska se här om det vill fungera. Då ska vi se. Nu ska vi aktivera den här raden en bit. Inte för långt så det går i stenmuren. Men ändå så långt som möjligt. Där blir det lagom. Släpper vi efter lite. Och är nästa. Så där, då har jag ju även satt ut det här lyftblocket eller taljan där högst upp på kranen så jag får lite bättre lyfthöjd. Kanske jag kan få upp stockarna på stenmuren och nå dem ännu bättre. Vi ska testa detta nu. Ska vi se, stock nummer 2. Ser inte ut att funka. Släppa den där också. Det hjälpte inte. Okej, då kör vi stock nummer 3. Nej, lyfthöjden blir inte något bättre. Men det ligger väl bra där för gripen tror jag. Då ska vi prova stock 4. Ja, precis. Det blir bra där. Sista stocken kvar. Ja, då har vi sista stocken fastsatt och ska vinscha in den. Ser ju också här att det är rotstocken. Det vill säga stocken närmast stubben. Och den är ordentligt rötskadad. Det är nästan ingenting kvar. Väldigt tunt med friskt trä ytterst. Då kör vi. Här släpper vi den. Så. Då ska jag prova att lasta på dem där. Det ser bra ut. Så där, då är nästan hela lasset på.
Det är ju lite trixigt att lasta den här maskinen. Den har ju inget midjelås, så när vagnen är tom så vippar den väldigt gärna. Och här var jag ju tvungen att lägga ut kranen fullt med utskjut. Och då var det precis att det gick att ta den lättaste stocken utan att vagnen skulle välta. Här får jag plocka dem försiktigt, en och en, tyngre och tyngre. Och nu är det den tyngsta kvar, den längsta stocken som inte är rötskadad. Så den ska jag nog kunna få på utan besvär nu när jag har lite tyngd i botten på vagnen. Så nu är det till att lasta på den där sista också. Sen var det färdigt. Så där, då var alla stockar på. Och det har gått jättebra med stenmuren här med som är intakt. Inte en sten har flyttat sig. Och jag har även städat undan lite ris och barkslamser som låg på stenmuren och nere vid stenfoten. Så det kändes bra. En gammal åker här inne som är planterad för många år sedan. Kanske 60-70 år sedan kanske. Och här ligger de nu lastade. Färdiga för transport till upplag med hjälp av min gamla maskin. Kul! Ja, då håller jag på att lasta upp den här brännveden som jag varit och hämtat på ett annat ställe. Det här var en riktigt fin tall som stod här vid, ni ser sjön där borta. Och jag lämnade den vid den här avverkningen. Tänkte den skulle bli ett fint evighetsträd. Så blev det inte. Den ruttnade faktiskt av ner vid roten. Den dog först. Väldigt märkligt. Den stod så här fritt och fint. Men den tvärdog. Och sen ruttnade den av nere vid roten. Så den blåste alltså inte omkull och vred upp hela roten. Utan den blåste av nere vid roten. Så då fick den tyvärr det här ödet. Och det är en rejäl bit det där faktiskt. Men med lite möda så är den uppe på lasset i alla fall. Den ska vi bara snurra runt den så den kommer i läge. Och det här har jag ju då hämtat då, så har jag haft de här andra bitarna som jag var hämtade i botten. För att annars så tippar vagnen. Det är omöjligt att lasta en sån här stock utan att ha lite i botten. Så det är teknik man får använda. Så där ja, då var den också på plats. Vi ser riktigt rejäla bitar på den här lilla skotan. Det funkar bra. Den går väldigt sakta på vägen med lass. Minsta lilla uppförsbacke så får man växla ner ordentligt. Men jag har ingen brådska så att det går fint. Ta en liten vybild här. Ganska stenig mark här ute.